I A-uppgiften, när jag ska lösa den, så tittar jag var jag har x:et och det har jag här. Så då bestämmer jag mig för att multiplicera med 5 på båda sidor här. 5 och multiplicera med 5. Jag får då 2 stycken x är lika med 12 multiplicerat med 5. Jag skriver här 12 multiplicerat med 5 genom 10. Och sedan så kan jag göra så här att jag multiplicerar ihop här då 12 och 5. 10 gånger 5 är 50, 12 gånger 5 är 60. Så jag har 60 här uppe, jag kan skriva 60 där, delat med 10. 60 delat med 10, det är 6. Så jag har 2 stycken x är lika med 6. Sedan så delar jag med 2 på båda sidor. Och då får jag att x är lika med 3.